Uppgift nummer ett, visa med hjälp av derivata funktionen y är lika med 2x är 24x minus 3x upphöjt till 2. Är växande då x är lika med 2 så har vi y prim där. Derivatan då så har vi 24 minus 6x. Så har vi det skulle växande så vi skulle få mer än 0. Så har vi y prim av 2. Då är 24, så det här med 6 multiplicerar med 2. Och det är mer än 0. Så y prim när x är lika med 2 är 12. Och det är större än 0. Skulle jag skriva där. Vad betyder den här då att det är större än 0? Det betyder att vi har k-värde som är 12. K-värde som är större än 0 är växande. Alltså lutningen är större än 0, då är det växande.